Hej, jag heter Fanny Algren. Jag jobbar på Träningsverket som personlig tränare, gruppträningsinstruktör och hälsokonsult för extravaganza. Varför jobbar jag som personlig tränare? För att jag vill ha roligt på min arbetsplats. Jag vill ha roligt de 8-9 timmarna jag är på min arbetsplats. Syftet med mitt arbete är att få fram varje individs max. Jag tror att alla kan mycket, mycket mer än vad de tror att de kan. Och det är det bästa som finns. Att faktiskt pressa ut det där sista lilla från varje kund. Min kundgrupp är egentligen alla som vill träna, men på ett lite djupare plan. Behöver du hjälp med en viss gren? Vill du ha hjälp med en teknik? Vill du ha bara hjälp med planeringen? Det är precis beroende på ditt mål. Har du ett specifikt mål? Har du ett mål du vill uppnå, då är det bara upp till dig själv att ta det dit. Sen hjälper jag dig gärna på vägen. De vanligaste utmaningarna mina kunder behöver komma förbi egentligen är gamla vanor. De sitter där, både undermedvetet och medvetet. Du behöver bli medveten om vad du gör. Vilka vanor som sätter käppar i hjulet för att du kan ta bort det och gå vidare. Förstå att du måste göra saker och ting på ett annat sätt för att komma någon annanstans. Är det viktigt? Ja, du bestämmer själv. Vill du göra någonting nytt? Du måste göra det på ett nytt sätt också. Sätta punkt på de gamla vanorna och bana in de nya vanorna. Det kräver tid och det kommer att skita sig. Men gör du det om och om igen så blir det bra. De kunder som inte når sina mål, de kanske inte har lagt upp dem tillräckligt tydligt. Det kanske inte har varit mål som de egentligen vill nå. De har inte varit tillräckligt brinnande, tillräckligt lockande för dem. Det kan även vara latmasken som har kommit fram, men även där, målen behöver vara så tydliga och så lockande att till och med den där jävla latmasken håller sig undan. Dina mål ska vara starkare än allt. När en kund tar kontakt med mig eller bokar in sig i receptionen här, då går vi först igenom målet. För mig är målet att... När du lägger nya mål, nya rutiner, så kräver det tid och ork av dig. Och där är det precis, vem är du? Hur mycket tid, hur mycket ork är du villig att satsa på det här? Det beror på ditt mål, det beror på dig som individ. Hur mycket vill du göra det? Det viktigaste när du lägger upp dina mål är att du ska vilja nå dem. Att de ska vara så tydliga för dig själv att du faktiskt du kan leva i dem redan nu. Att du kan se dig själv i ditt mål, du kan känna dig. Du vet precis hur det kommer att kännas i kroppen när du är i ditt mål. Är det sen att du är 10 kilo lättare eller 10 kilo tyngre i muskelmassa? Vad som helst, men du ska veta när du är där. Tydligt klart. Nu kanske målet är att bli bättre på en viss gruppträningsform, som till exempel body balance. Då går vi igenom en del övningar inför body balance. Målet kan också vara att bara få en vettig träningsplan. Hur ska min höst se ut? Hur ska jag klara av att få bättre ork på jobbet inför höstens mörker? Ja, men då sitter vi ner tillsammans och strukturerar upp det här. Eller så kan det vara att kunden vill komma igång med träningen.
Och då lägger vi upp det där. Vad som helst målet är, måste vi ha en plan för att få igång det. Vill du bana in en ny rutin, då måste du planera in den också på ett vettigt sätt så att den sitter. Förutom en bättre fysisk hälsa så förbättrar du ju även din psykiska hälsa. Du stärker dig själv, du stärker ditt självförtroende. Du börjar se dig själv på ett annat sätt. Du börjar känna din kropp på ett annat sätt. När du börjar styrketräna så växer inte bara musklerna på din kropp utan även tankarna kring din kropp, kring ditt liv. Du kan slappna av på ett helt annat sätt. Du håller fokus och du vet precis vad du vill. Du vet vem du är. Du kan känna din kropp. Och du har en balans. Varför jag tycker om att jobba på träningsverket är för att det är ett enda stort lekrum. Vi är alla en bunt barn här. Vi har jävligt roligt på jobbet. Vi är alla olika på våra speciella sätt. Och tillsammans så gör vi det perfekta teamet. Visst kommer det stunder som man är trött och bara skulle vilja gräva ner sig. Men de är väldigt, väldigt få. Jag får röra på kroppen hela tiden. Jag får utmana hela tiden. Jag blir utmanad hela tiden. Och jag mår bra här.